Vänta inte, gå in direkt. Ta det bara. Ta det bara. Får jag ens ett tag i honom nu? Can you take this? Take an iPod over there, bro. Take it right here. Take the camera. Take an iPod. I hope somebody can steal it, bro. Använd händerna! Händerna! Använd händerna! Om du väntar honom bakåt så vinner du. Marcus, ska ni kvar här? Ni måste jobba nu. Oavsett om du gör på mig. Bra, vi måste passera nu. Passera. Nej, det är inte annat. Kolla, det är bra. Det är bra, det är bra. Håll där, håll där. Marcus, spring inte. Marcus, spring inte. Jag har inget där. Backa ut, ta det här. Låt dem spring ut, spring ut bara. Spring ut. Ut där på baksidan. Ut där. Upp, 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 upp. Nu, nu, nu. Upp. Tryck med handen. Bra, guys. Där. Upp, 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 upp. Inga poäng. Inga poäng. Nej! Han är inte passerad. Det är absolut. Håll ut nu, Christer. Han är inte passerad. Ja, bra kämpa med honom. Bra försvar med din hand. Det är lugnt. Långt, Jesper. Kör ner igen. Do you want to do it? Oh, thanks, bro. I just forgot my iPod over here from before. Ordentligt tag. Kom igen, Christer. In och kör direkt nu. Ta ett tag och så gör vi som du sa. När du har gjort det, då kan du vila där. In och kör direkt, det är inget att vänta på. Ja, du har bra dyk. Jag kommer rakt, jag blir han. Du ploppar huvudet. Alla huvudet, jag sa det. Låt dem med tärna. Var med på att han kan dyka. In och kör. Ta ett tag. Bra, Allan! Du tar honom. Kom igen nu. Bra, bra, bra. Bra! Ta ditt tag nu. Bra. Stäng den. Stäng den. Bra. Passera. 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 Bra. Upp på knä. Upp på knä. Upp på knä. Upp på knä. Upp på alla fyra. Upp på alla fyra. Bort från honom. Inte passerat den. Inte passerat den. Upp på alla fyra. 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 Det får han inte. Vem som är det?